de senaste avsnitten så har Malik tyckt att det har varit jobbigt när killarna åkt på en elsparkcykel medan han har åkt på en tjejcykel. Kolla här. Jävlar, vilken elsparkcykel. Ja, du vet det. Är det ny eller? Ja, ja. Jävlar. Imorgon sätter den nya för 10 000. Va? Vadå? Jag måste fan ha den. Du fyller ju år snart. Har du funderat någonting på vad du önskar i födelsedagspresent? En sån där elsparkcykel. Malik. Alltså, men det är alldeles för dyrt. Oj, jättefarlig. Kom igen, vad är det för cykel? Köp en elsparkcykel. Nej, men alltså, jag kommer få den nya. Alltså, den nya elsparkcykel som alla typ pratar om. Den är skitdyr. Är det sant? Ja. Ja. Eller alltså, jag tror det i alla fall. Varför säger jag så för? Jag kommer ju aldrig få en. Snart fattar de ju att jag ljög. Har du någonsin känt en press om att du behöver ha exakt det allra senaste? Kläder från dyra märken eller saker som du inte har råd med? Då du kommer rätt. Alltså, jag har nog aldrig riktigt varit med om grupptryck. Kanske mer att det är så här att, och alla har den här stilen eller den här typen av kläderna, att jag också vill ha det då. Men inte riktigt att någon har fått mig göra eller ha på mig någonting som jag själv inte vill. Jag tror att de situationer man mest kan se grupptryck i är folk som har sin egna stil eller vill klä sig på sitt egna sätt, vilket är jättebra. Att de då blir retade eller att andra påpekar eller kommenterar hur de är och klär sig, vilket inte alls är okej. Alltså, jag tror oftast grupptryck liksom finns kanske när man träffar nya personer och man vill så här liksom passa in mer liksom. Kanske när man är ny i skola till exempel, eller man är ny i ett fotbollslag eller så här, något sånt liksom. Och då kanske man kan göra saker som folk säger att man ska göra, och så det kanske de säger vågar du inte eller så här, något sånt typ. Grupptryck kan ju ske i alla olika möjliga situationer, tänker jag. Alltså, det kan ju vara allt från att någon har något speciellt, typ en ny mobil, och sen så köper alla den här nya mobilen, men så kan inte du till exempel köpa mobilen. Ja, men de som håller på med grupptryck kanske är sådana som kanske är osäkra och har några problem själva liksom, så de liksom kanske vill att det ska, om det går dåligt för dem, då kanske de vill att det ska gå dåligt för andra. Så då är de på att göra saker som typ pressar dem och så. Alltså, det kan vara väldigt svårt att säga ifrån med grupptryck, särskilt om det är flera personer. Men du ska såklart säga ifrån, och särskilt om du tycker att det blir liksom för mycket. Så säg bara ifrån, även fast det kan vara svårt. Men det kan ju göra skillnad, så då är det ju värt det. Frågan, behöver man alltid passa in? Jag tänker att det inte är någon som alltid passar in. För, alltså, man är ju sig själv. Och om man är sig själv så passar man ju in till sig själv, tänker jag. Så just jag passar till mig själv, eller vad man säger. Och just du också. Så alla passar in till sig själv. Alltså, jag tycker bara det borde vara dig själv. Alltså, det ska inte behöva passa in i någonting. Jag tycker inte det ska bara ha det som en tanke att du måste passa in i någonting. För du ska bara vara dig själv. Du ska bara ha på dig det du vill ha och liksom tycker det du vill och så. Tips nummer 1. Grupptryck är ibland svårt att stå emot. Men kom ihåg att det ofta görs på grund av andras egna osäkerheter. Tips nummer 2. Till dig som kanske pressar andra. Kom ihåg att alla har olika mycket pengar. Alla har inte råd med samma saker. Och att då pressa någon kan få en att känna sig väldigt dålig. Tips nummer 3. Så om du själv blir utsatt för grupptryck, försök att minska snacket om dyra kläder och så vidare. Det kan vara folk som kanske tycker att det är ännu jobbigare än vad du tycker och kanske påverkas av ditt snack. Tips nummer 4. Berätta att du tycker att det är jobbigt när de retar eller tjatar på dig att du ska köpa vissa grejer. Om du säger till ordentligt så kanske de slutar att reta och håller på att tjata på dig. Tips nummer 5. Om de inte slutar och du kanske blir utfryst bara för att du inte har rätt saker, då kan det faktiskt vara så att de inte är rätt kompisar. Rätt typ av kompisar kommer stötta dig och gilla dig ändå. Du är inte ensam. Du behöver inte passa in. Och du är bra som du är.